fredagsbön i moskén på Islamic Center i Malmö. Här har det varit attentat många gånger. En stor brand ödelade stora delar av lokalerna för några år sedan, men skjutandet är någonting nytt. På nyårsafton förra året inträffade det här. Vi var här 4-5 personer som satt och drack kaffe efter att vi hade gjort bönen. Och så satt imamen på denna stolen här framför datorn. Så hörde vi plötsligt bara ett skott, men vi visste inte vad det var för något. Så när vi tittade mot fönstret såg vi att det var ett hål. Dådet är fortfarande ouppklarat. Det orsakade stor rädsla både bland personalen och besökarna. Nu aktualiseras hotet igen. Precis när jag höll på att glömma det, då upprepas här runt omkring med skottlossning och så vidare. Och det är klart att människorna är väldigt reda. Och det är vad det som kan hända. Islamic Center ligger intill ett parkområde i Malmös östra delar. En skytt kan lätt gömma sig i buskagen. På grund av alla attentat finns det alltid en bevakning. Efter den senaste tidens händelse har den utökats. Ja, vi har bevakning dels Securitas och dels är det våra egna vakter som utökar från 2 till 6. Polisen är beroende av tips från allmänheten för att få tag i skytten. Men hittills har inga avgörande sådana kommit in. Arbetet med att kolla register och tolka provsvar fortskrider. Under tiden sprids rädslan. På Islamic Center innebär det, trots den utökade bevakningen, färre besökare. De tiderna som är mörka och tiderna då är det är mindre och sjunkit drastiskt. Drastiskt? Ja. Hur mycket då? Ja, jag vågar påstå 30-40%. Känner du själv rädsla för att gå hit när det är mörkt? Och så? Inte alls. För att jag har inte gjort någon illa och sånt. Men jag hoppas bara att Gud hjälper alla oskyldiga.